Lasse Magnusson heter jag. Kommer från Målerirad och har drivit den firman sedan 1983. Jobbat väl med branschen i sen urminnes tider. På förekommande anledning så har det kommit fram uppgifter om att byggarna förser målerifirmorna med så kallade BTA-ytor. Och det innebär ju att man måste vara jävligt försiktig med det där, för att det är så enkelt är det liksom inte riktigt som man tror. Nej. Utan om vi tar en byggnad som ser ut så här bara rätt upp och ner, och sen är det... Vad står BTA för? Vad kallar byggaren det? Insida yttervägg. Man kan se, man mäter alltså bredden på den här kåken på insidan av ytterväggen. Så får man en yta. Ja, okay. Skulle man säga att den här är 10 gånger 10, då blir ju ytan 100 kvadrat. Just det. Men problemet är det att om det skulle vara så att det är 10 rum eller någonting på den här ytan, va? För att göra det enkelt här nu då. Jag vet inte hur många just det. Så innebär det massor med mellanväggar som ligger med. I det här fallet på 100 kvadratmeters yta så är väggytan 10 gånger 4 meter. Gånginsett takhöjden 2,50. Det är alltså 40, det är 100 kvadratmeter. 10 gånger 4, 40 gånger 2, det är 100 kvadratmeter väggyta. Men om man tar till exempel 10 utrymmen. Har man 10 stycken utrymmen på samma yta på 100 kvadrat. Ja just det, du ökar ju... Då ökar väggytan till 320 kvadratmeter. Väggytan. Ja, det är en stor differens. Ja, det är 3 gånger så mycket. Ja, just det. Så att vi ska göra ett exempel här på lite mer, så att säga, mera bokstavligt och visa med våra system hur man hamnar helt enkelt. Ja. Det här är bara en skimär och en schematisk bild över vad man ska tänka på. För att jag förstår ju det. Målarna har ont om tid. Man hinner inte med och då tar man till sig BTA. Men då måste man veta vad BTA. En del har, som vi drabbas av rätt så nytt, räknat BTA inte insida utan utsida ytterväggen. Nej, det är helt emot alla principer. Så passa upp för de här grejerna att utnyttja byggarnas BTA-yta. Ja, just det. Ska vi köra en visning då? Ja. Hur vi kör i systemet så får vi se hur det ser ut. Tar du över Robin här? Ja, så kan jag mingla där. Kör vi den. Lasse, ska vi skapa ett nytt projekt här då? Ja. BTA 16. Vad ska vi köra? Skala 100 eller? Nej, vi kör skalan som den är på den där ritningen då. 206 som vi har på den där. Okej. Vi lägger till golvtäckning då för att få ut golvytan. Och sen kan vi köra allt som betong då bara för att visa. Betong, väggyta. Vi lägger till en gipsbehandling också. Ja. Kan ta något 56 035 10 gips. Klar. Vi skapar ett typrum här för att bara förvisa enkelt det. Klart. Vi lägger in det här i mätbordet och vi kör takhöjden 250 som det där. Vi säger nu att en byggare ska ha det här som de vill att man ska mäta BTA då. Då kör vi hela ytan som ett enda stort rum utan innerväggarna då. Jag kan ta det som ett exempel. Så, då har vi mätt hela den här ytan utan innerväggar, så kallat BTA. Det här är då med docksystemet som vi mäter upp. Vi kör nu val av väggmaterial, vi kör betong som mest förekommande i och med att vi ska mäta det här som ett enda stort rum då, i och med att det är BTA. Det vi får i det här då är ju att vi får en betongyta på 289,95 kvadrat och en golvtäckningsyta på 695,45. Kommer vi ihåg det där?
Ja, Så mängdar vi upp, vi gör om det här och så mäter vi upp alla innerväggar nu snabbt, så får vi se vilken yta vi kommer fram till då. Så här. Så, vi startar mätbord och så mäter vi upp det här nu, så får vi se differensen i ytorna här. Vi mäter upp det här med alla rum, med alla väggar, så kommer det vara en ganska stor differens tror jag där. Så, då ska vi se. Vi har ett personalrum här som är kvar. Där. Så, då är det färdigmätt klart. Vi avslutar mätning. Vi ska tilldela de här betongytorna, så får vi ut rätt här också. Så. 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 Och sen så. Vi tilldelar då typrum 1, kvarvarande, tilldela, stäng. Då ska vi se här på sammanställningen här då. Som i det här fallet då får vi ju en betongbehandling på 461 kvadrat, gipsbehandling 862, golvtäckningen 644,8 då. Så att, vad säger du Lasse? Vi fick ju ut... Det är stor skillnad. Ja. Det är en ganska stor skillnad, markant skillnad. Så att mäter man insida yttervägg BTA då, som Lasse gick igenom så... Fördelen då också, det är inte bara man mäter ytorna utan du kan dela upp det mellan olika väggmaterial. Du behandlar ju gipsväggarna lite annorlunda än betongväggarna. Ja. Och det kan ha stor betydelse prismässigt på slutet. Ja, så att får du en beskrivning från en byggare med ritning där det ska göras olika grejer i rum, då är det ju markant skillnad. Ja, absolut. Ja. Ja.